vill laga mat och det är inte vilken mat som helst som man brukar säga, utan det är Sina som är här. Välkommen. Tack. Och det är så roligt, du driver en av Sveriges växande och på väg att bli en av de största matbloggarna också. Mm. Och jag var inne igår och kom omedelbart på minst tre recept som jag absolut ville laga. Vad kände du? Jag kände samma sak. När jag var inte inne på bloggen, men på ditt Instagram-konto. Okay. Och det var ju inte ensam om. Ja. Alla är ju där och kommenterar. Och hur många följare har du? Det är i alla fall över 70 000 på Instagram. Häftigt. Underbart. Då är vi redo. Vad ska vi få oss till livs idag? Ja, idag ska jag laga kebab. En lättlagad kebab i långpanna som jag ska servera med en persisk tzatziki som heter masto khiyar och en valnötsröra med grillad paprika som heter mohammara och en persiljesallad och en irakisk drink som heter belengo. Och det är lite blandat här från olika länder. Ja, det är en liten mix från Mellanöstern. Ska vi börja jobba lite så kan vi prata under ja, tiden? Ska jag ta en gurka för ja, vi ska dit till tzatzikin. Och vi ska inte riva gurkan utan vi ska finhacka den i tärningar. För att ska jag ta bort kärnorna eller? Nej, det behöver du inte göra. Nej. Och persilja till persilja. När du säger finhacka, vad menar du med det? Ja, i små tärningar, du behöver inte vara så här superfint. Det är liksom, det behöver alla, inte vara. Det är många kockar här som är väldigt noggranna som blir upprörda om det blir fel storlek. Nej, det blir jättebra. Ja. Ja, man märker det när de gör om efter att man har börjat. Hur vill du ha det här då? Är det, också, är det grovhackat. Grov. Ja. Det passar man jättebra som är lite allmänt knivrädd. Men det här var någonting som du egentligen, ett intresse som plötsligt blev ett yrke för dig. Kan du berätta hur det gick till? Jag var egentligen en student som var på föräldraledighet. Vad pluggade du för något? Jag pluggade till psykologi. Jag ville bli socionom. Så mitt i min studie så blev jag med barn och sen blev jag föräldraledig. Som en rolig grej så startade jag min blogg. Och så blev det jättestort på bara några månader. Och då bestämde jag mig. Blev du förvånad själv? Ja, det var liksom inte alls meningen att jag skulle bli en matbloggare. Det var bara en hobby. Men då bestämde jag mig att lägga studierna på sidan och satsa på det här. Och nu jobbar jag heltid med min blogg. Vilken dröm som har kommit. Liksom. Ja, det är jättekul. Men du tar också väldigt fina bilder, har jag noterat. Och det innebär, du har ju blivit fotograf också. Ja, nästan. Ja, man måste ju, det är en viktig del av bloggandet att ha fina bilder. Speciellt om man ska lägga upp på Instagram. Mm. Tänker du då kring liksom den maten du gör? För att just det här, nu är det mat från olika länder, även om det är samma region. Så, men du lagar ju mat från hela världen. Ja, jag gör lite allt möjligt. Det är liksom allt från ugnspannkakor till persisk mat, till afrikanska grytor. Och så det är allt möjligt. Är det något du aldrig kommer att laga? Nej, jag älskar att testa alla typer av recept. Så. Ja. Nu ska vi se, nu är min gurka klar här. Perfekt, den kan du lägga i. Det gjorde ganska mycket. Ja, nej, men det är jättebra. Vi får äta lite annars. Ja. Ska du kika lite på ditt Insta förresten? För att det var, eftersom vi har pratat om det så kan ni få se lite bilder därifrån. Kolla här har vi. Det är rätt mycket som ser smarrigt ut. Jag tänker, den här tzatziken som ni håller på med, de flesta känner ju till då en grekisk tzatziki. Men förutom att man nu tärnar gurkan istället, vad är det som skiljer? Ja, det är främst att man tärnar gurkan. Det är för att man vill ha den här lite krispigheten i gurkan. Det ska inte liksom bli så här, man ska inte riva den så den blir vattnig. Okay. Och sen så ska jag smaksätta det med dill och rostade valnötter. Ska jag shoppa lite dill eller? Ja. Hur mycket dill vill du ha? En liten, så här ungefär. Så lite knippet. Dill är ju väldigt, ibland får man för sig att dill är en svensk krydda bara för att vi har det liksom, kalv, kött i dill, sås och sådana saker. Men det är verkligen över hela världen man använder dill. Speciellt i Iran, det här är en persisk tzatziki, då gillar man att ha mycket så här gröna örter i maten. Mm. Mycket. Vad sa du att du skulle göra? Ska du tjoffsa in den? Jag tjoffar in den. Det är ett väldigt användbart uttryck när man lagar mat. Ja, vi ska i sommar idag. Det är en
Det kommer jag i salladen. Sommarmacka, just det. Ja. För det hade vi gjorde persiska pizzor här för några, före jul. Och då hade vi sommarmack. Och det är en liten syrlig krydda, eller hur? Ja, det är gjort på bär som torkas och mals till pulver. Och det är så här, de är lite så här syrliga. Och har man svårt att få tag i sommarmack och vill göra den här salladen så går det bra att ha citron istället. Bra. Mm. Ja, du får fortsätta fixa. Vi såna här slöa matlagare. Vi bara sätter igång och så lämnar vi till proffsen. Ja, så syns vi lite senare under morgonen. Zeina Mortada är här. Det är så roligt för du gör så god mat. Och vi har tjusmakat lite på tzatzikin. Men det är inte grekisk tzatziki, det är persisk. Och den har dill i sig. Supersmarrig verkligen. Mm. Är det enda skillnaden mot grekisk? Ja, och sen så har jag finhackat gurkan. Eller det gjorde du. Jag inte river den så det är så här lite krispigt. Och så ska jag ha i rostade valnötter också. Toppa den. Ja. Och så lite valnötsröra. Ja. Ja. Gott. Vad har du i den då? Valnötter, rostade valnötter och grillat paprika. Och sen så har jag smaksatt den med lite granatäppelsirap och vitlök. Så den är så här lite syrlig. Jättegod. Mm. Jag ser fram emot att äta upp det här sen. Och så persiljesalladen som är så fint skuren persilja. Ja, tack snälla. Jag skar mig inte alls. Men så har vi en form av kebab. Ja, det här är en lättlagad kebab i långpanna. Vanligtvis så ska man antingen forma kebab till en stor rulle eller så göra kebabspett. Men det här är en lite annorlunda kebab. Och jag har plattat ut köttfärs som jag har smaksatt med gurkmeja och lite sommack kommer jag strö på, paprikapulver och ja, massa goda kryddor. Och vad är det här stöter jag ofta på i butik? Och ja, det ska jag lägga på. Ja, jag ska vad heter det? För att det är sivri. Sivri. Ja, och hur använder du det? Som paprika, men den har lite, så här, lite mer pepprig smak. Det är liksom en blandning mellan chili och paprika. Ska man ta bort kärnorna så i den? Eller? Nej, om man, den här har lite hetta. Det finns också en mild variant. Men du lägger den lite ovanpå för att den ska vara så här fräsch och krispig. Ja, precis. Men annars kan man grilla den och sådär? Ja, det är jättegott att grilla. Mm. Men jag ska skära kebab. Och det kommer jag göra så här. Det är det som är hela grejen med den här kebaben, att den är lättlagad. Och ja, men det gör det alltså innan den är stekt. Precis, och sen när man, efter man har grillat den så har man färdiga kebabbitar klara. Så jag bara skär. Så plockar upp bitarna en och en och ja, efter de har varit i ugnen. Hur länge ska det vara i ugnen? Ja, okej, då fattar jag. Först så skär jag ut och sen så åker den in i ugnen. Ja, man, jag gillar att grilla den i ugnen på hög värme så ungefär 10 minuter. Då ska du få pyssla med det. Tackar vi dig så länge. Och nu är det dags att laga lite mat. Och vi har ju Zeina med oss den här morgonen. Och vi har ju sett exempel. Och är den klar nu, den här kebaben också? Ja, den är i ugnen. Den är i ugnen. Och snart är den klar. Du la på, nu vet jag inte om vi kan få en bild på det, men du la på en massa goda grejer ovanpå. Ja, tomater och paprika och sommack och olivolja. Och så kör du på grill. Precis. Så det är liksom en färdig plåträtt när den kommer. Ja. Perfekt. Och här är allting klart också. Ja. Man är lite sugen på att tjusmaka. Men det får vi inte göra riktigt än, va? Vi måste vänta på kebaben. Får vi inte tjusmaka alltså? Får vi det? Jo. Nej, vi får... Jag vet inte. Jag törs inte. Vi säger ja. Ska man ta lite bröd då, eller? Ja. Ja. Men medan vi bara tjusmakar lite utan att förstöra det här för mycket. Så den här drinken som du har tänkt att du ska göra, vad är det för någonting? Ja, det är en irakisk drink som heter belengo. Blengo? Belengo. Belengo. Ja, och den innehåller chiafrön. Och rosenvatten och kardemumma. Jag tycker den smakar lite som en så här indisk mangolassi typ. Men det är ingen så här yoghurt i. Och egentligen har man en i socker. Men det tycker inte jag behövs. Så jag skippar sockret till den och mixar ihop den. Egentligen ska man helst krossa chiafröna lite grann. För att få fram de här näringsämnena som finns i det. Men det är bara blanda nu. Och här har jag lite kardemummakapslar som jag har öppnat upp lite lätt. Vad gott. Och rosenvatten. Mm. Lite grann. Det är lite parfymerat. Ja, det är lite. Det har ju en så här, om man inte tar i för mycket så kan det ha en väldigt fräsch smak. Ja, du har väldigt lite av de olika. Ja. Och, oj, det doftar ända hit. Ja, och sen lite mynta. Mm. Och så får det gärna stå en stund så kardemummasmaken kan få komma fram lite. Vi luktar lite mer. Ja. Ja, men det är också det blir någon slags fläderdoft av det hela.
I rosenvattnet i kombination med myntan och det. Vad härligt. Men det här, ser du det här som en måltidsdryck eller avrundar man en måltid med det här? Ja, den här man dricker den gärna när det är väldigt varmt klimat. Så man brukar servera den så här iskall. Och den ska gärna vara så här väldigt söt. Så det är liksom en svalkande drink. Men jag tycker den är god till maten. Mm. Hur länge ska den stå och dra nu? Ja, 30 minuter ungefär. Men du är lärare egentligen från början. Har du övergett det helt nu? Nu är det maten som gör. Nej, jag blev lärare i samband med att jag blev matbloggare. Så blev jag frågad om jag vill jobba på en skola i Fryshuset i Husby. Mm. Och då har den skolan olika inriktningar som heter passion. Och man vill inspirera ungdomarna och förverkliga deras drömmar med det de har passion för. Det kan vara passion, musik, idrott. Och så blev jag frågad om jag vill hålla i passion mat. Jag är ingen utbildad lärare, men jag kunde liksom inte tacka nej till det. Och inspirera ungdomarna att förverkliga deras drömmar med det de har passion för. Vad roligt. Så det kommer komma fler matbloggare så småningom? Ja, jag försöker inspirera dem väldigt mycket med det jag gör. Mm. Vad roligt. Du har verkligen inspirerat Jag vågade inte, det var så snyggt. Ja. Ja, det var jättefint där verkligen. Liksom, taffen, eller så, jag tror vi måste ta ut kebaben från ugnen. Ja, kebaben ska ut från ugnen. Ut med kebaben och in med vädret helt enkelt. Det ser helt fantastiskt ut. Ska du berätta, vad är det du har gjort den här morgonen? Eller vad ska vi göra nu här? Vi ska äta. Jag har lagat kebab och persiljesallad, persisk tzatziki, en valnötsröra och en irakisk drink. Just det. Ja. Du, då så tar vi lite bröd där. Och precis. Jag har ni lite bröd. Så. Kanske jag ska visa hur... Ja, du får liksom lägga upp, tror jag, så att det blir rätt här. Det var så smart att du bara stoppade in, det här var någon slags snabb kebab helt enkelt. Ja, precis. Man behöver liksom inte träd köttfärsen på spett. Mm. Eller någonting, bara platta. Så sa du den liksom innan du stoppade in den. Ja. Och så var det grill på i ugnen och de här grönsakerna ovanpå. Ja. Och det är bara att ta röror och sallad. Ja. Och lite efter smak. Vill du ha lite av den här persiljan? Brukar du göra liksom en rulla av alltihopa, eller hur gör du? Av den här kebaben. Mm. Jag bara plattade ut den i... Ja, du menar alltså i brödet? Ja, nu hänger jag med. Ja, då kan jag rulla som en kebabrulle. Mm. En kebabrulle. Och så ska ni få smaka den här drinken. Ja, just det. Den har fått stå och dra lite grann. Ja, chiafröna gör den lite så här... Ja, just det. Ska man dricka fröna? Det måste man göra i och för sig. Ja, det kan man göra. De har en liten suspekt konsistent chiafrön, kan jag tycka. Ja. Men det kan man kanske tänka. Måste smaka på det här direkt. Ja. Och det doftar ju så fantastiskt. Åh, vad gott det. Nu sträcker jag mig här, jag ber om ursäkt. Mm. Alltså, verkligen. Mm. Det var roligt. Och jag hoppas att du kommer tillbaka hit något mer. Och vill man inspireras under tiden så finns ju alla recepten. Dels på köket, men också på din blogg och din Instagram. Som är oerhört välfällda. Ja. Okej, nu kör vi då. Mm. Kolla, jag tar alltid för mycket. Nej, men du får det göra. Vänta, jag har inte fått en kebab. Rulla ska gärna. Den ska vara mycket i. Ja, det tycker jag. Hugger i här. Kan man äta det snyggt? Nej. Nej, man behöver inte göra det. Eller? Nej, det tycker jag inte. Jag känner att jag blev lite rädd där. Titta, oj, vilken snygg viking du fick. Ja, eller hur? Här har vi någon som har ätit tidigare. Ja, brödet har blivit lite hårt. Mm.